Drygt 60 000 barn är utsatta för mobbning i de svenska skolorna. Och för hälften av dem så har det pågått i flera månader eller längre. Och många vågar inte berätta om det här. Var tredje ung blir även utsatt för kränkningar på nätet. Och dessutom så brister 2 av 3 skolor i sitt trygghetsarbete enligt Skolinspektionen. Många har i veckan gått tillbaka till skolan med en stor klump i magen. Vi har med oss den här morgonen Arne Falkbäck, vars dotter blev så pass kränkt i skolan att hon tog sitt eget liv. Och så har vi generalsekreteraren för antimobbingorganisationen Friends med oss, Lars Arrhenius. Jag säger välkomna hit till er. Tackar, tackar. Bra att ni är här. Härligt. Vi vill också säga till alla tittare där hemma att vi gärna vill att ni mejlar in era frågor till oss på nyhetsmorgon@tv4.se. Frågor om mobbning och självmord. Arne Falkbäck, för 10 år sedan så förlorade ni er dotter Linda. Mm. Kan du berätta vad det var som hände den där dagen? Ja, jag kommer ihåg den som att det vore igår, fast det är 10 år sedan. Och den aktiva och framåt familj som vi är 3 döttrar och jag och min fru Lena. Mm. Och vi var mycket aktiva i skolan som klassföräldrar, skolföräldrar, skjutsade till aktiviteter, det var full rulle. Vi jobbade mycket i olika företag, hjälpte andra människor i olika organisationer. Och så kom det här med Linda och det slog ner som en fullständig bomb. Mm. En trauma och en krasch som man inte kan förstå om man inte har varit med om det själv. Det här kunde aldrig drabba våran familj. Mm. Och som sagt, hur går man vidare från någonting sånt här? Mm. Hur gjorde ni det? Ja, våran resa var att för första fråga oss själva i familjen, vad har hänt för det första? Mm. För att Linda var en utåtriktad och framåt tjej som var schysst och bra mot alla och hjälpte yngre tjejer och killar i skolan på sitt sätt. Mm. Sportade, idrottade. Men mobbning är någonting som pågår länge. Det här var ett sexuellt övergrepp som hände strax före påsk 2005. Mm. Där hon blev sexuellt kränkt på skolans toalett. Och därefter, efter påsklovet, kom hon tillbaka till skolan och blev kallad för hora. Mm. Och blev kallad för hora så många gånger så att till slut så tröttnade hon och sa till en kille till henne att du kallar inte mig det, för det är inte jag. Mm. Då svarade han med att sparka henne i backen inför 10 personer som stod och tittade på ungdomar mellan årskurs 7-9. Och ingen rörde ett finger när man sparkade en tjej i backen. Hon blev alltså misshandlad och dödshotad. Därefter, det blev för mycket för henne, då avslutade hon det här. Och det här gjorde hon ganska snart efter? Det här var alltså samma dag som det här hände i skolan med den här, så att säga, attacken. Mm. Inte det här som var på toaletten, utan det här attacken som var i skolan. Mm. Det blev för mycket för henne. Och att vi vet allt det här idag, det beror ju på att hon själv skrev brev till oss, avskedsbrev. Mm. Och man kan ju tycka själv, och vi för oss är det fortfarande oförståeligt att man kan göra så. För det finns alltid ett hopp. Och i Lindas fall av alla, och då förstod vi så här att kunde det här drabba henne i en liten sörgårdsskola i Bålsta där vi bodde då. Då kan det här drabba vem som helst, när som helst och hur som helst. Mm. Och dessutom så var det här en bra skola egentligen, men det här var en kort period av oro där rektorn hade sagt upp sig och så vidare. Så vi har egentligen, till skillnad mot det som du sa i ingressen här, ingenting att skylla på svenska skolan. Så de här möjligheterna som har getts oss att kritisera svenska skolan har vi aldrig ställt upp på överhuvudtaget. Nej. Och en sån som Linda som hade den här situationen, då är det än mer obegripligt hur det kan ske. Mm. Och att ett enda ord bara, idag har det blivit modernt att kalla tjejer och kvinnor för hora. Mm. Någonting som vi inte förstår överhuvudtaget och det är totalt obegripligt att många bara passerar det här och inte gör något åt det. Mm. Och det är det jag känner att situationen idag har blivit så mycket värre än för 10 år sedan. Mm. Då fanns inte till exempel smartphones, det fanns inte det här med näthat och sånt. Det fanns lunarstorm hette det på den tiden, det var det värsta. Mm. Men återigen, många säger att tiden läker alla sår. Nej, våra sår läker inte. Men vi lägger all vår kraft och har alltid gjort på att försöka tända ljus istället för att förbanna mörkret. Lösa problem istället för att upplysa om att det finns problem. Ja, och det är därför också som ni har startat den där stiftelsen. Våga vara dig själv. Exakt. Ja, och den har funnits i hur många år? Det är 10 år nu. Vi startade den på Lindas födelsedag. Hon fyllde egentligen år 14 den 1 juni. Hon fick inte bara vara med till 13 år och 11 månader. Mm. Och hela familjen då, Sanna, storasyster, hon är numera frisör, Emily som nu är djurvårdare, de är 28 och 26 idag. Mm.
de har också haft förmånen att gå i bra skolor som i de här. Va? Mm. Så att i vår kamp så valde vi att kan vi rädda en annan ungdom undan det Linda har gjort så har vi lyckats. Ja. Och sen att vi startade en stiftelse, det var för att vi ville inte ha någon pengainsamling. Vi ville göra aktiviteter som gör skillnad helt enkelt. Så vi frågade Lindas idrottslärare på skolan, Mika Päiviniemi, om han ville hjälpa oss att starta det här lägret. Mm. Och han svarar obönhörligen ja. Mm. Och nu har det hållit på i 10 år och vi har haft hand om 500 ungdomar på 10 år. Mm. Och lite av det kan man också se bilder ifrån från läger i den här boken. Absolut. Om Linda. Ja. Ja. Jättefin bok som ni har skrivit. Som jag förstår också har varit viktig kanske att skriva i bearbetandet av allt som har hänt. Ja, i högsta grad. Mm. Och jag menar återigen, vi var den här framåt familjen innan det hände. Mm. Och om det är omöjligt så har det här gett oss mer energi till att göra skillnad. Och ju värre vi har sett att det är ute idag, desto mer energi får vi. Det enda är att vi blir ju inte yngre och yngre. Mm. Så vi får ju hjälp inifrån. Så de som var med på våra läger för 10 år sedan har idag blivit ledare. Mm. Så är det. Mm. Lars, från generalsekreterare från Friends. Hur ser du på situationen idag? Har det blivit väldigt mycket värre? Siffrorna har ju varit de samma faktiskt år efter år. Det som Arne berättar är ju den yttersta konsekvensen av mobbning. Mm. Cirka 50 barn tar sitt liv varje år. Det är den vanligaste dödsorsaken bland unga. Många av dem har varit utsatta för mobbning. Det finns en tydlig koppling till frågan om mobbning. Och jag tror att det handlar om att förstå och se det att det här är en väldigt, väldigt allvarlig mobbning. Att det faktiskt kan leda till de här situationerna. När man blir extremt pressad, om man blir utsatt för mobbning, man känner skam och skuld. Mm. Man tycker att det här är svårt att prata om. Sen ska man komma ihåg att det går faktiskt att förändra situationen. Även om man kan se att de här siffrorna så kan vi se när vi är ute med Friends att det faktiskt går att förändra. Att mobbning faktiskt minskar. Att det går att påverka den här frågan. Mm. Ser ni det att det minskar? För det känns ju ändå som att titta tillbaka som att mobbning är någonting som vi har försökt jobba med under väldigt många år. Ser ni en positiv förändring? Vi ser det när vi är väl... Alltså de skolor som tar det här på allvar och börjar arbeta så kan vi se att efter ett år så kan vi se en minskning med cirka 24%. Mm. Så det går att förändra situationen. Men det krävs ännu mer kompetens, tror jag, ännu mer resurser och mer prioritering på den här frågan faktiskt. Och det krävs faktiskt på olika nivåer. Dels skolan naturligtvis att man tar det på allvar, men att man också ges resurser och kompetens i skolan att klara av det. Hur mycket samarbetar ni med skolor i Sverige? Vi är ju ute i skolor, tog vi ut i cirka 500 skolor förra året, så det är där vi är. Vi ger verktyg, bra verktyg, hjälper till i det arbetet både i skolan, förskolan och idrottsklubbarna. Jag tyckte det var oroväckande att läsa att 2 av 3 skolor brister i trygghetsarbetet enligt Skolinspektionen. Ja, det är en väldigt hög siffra och då visar ju på något sätt tycker jag att det är alltså någon struktur som måste till för att förändra situationen. Och där tror jag handlar väldigt mycket om alltså huvudmännen, det man kallar huvudmän, de som äger skolorna, kommuner eller fristående, att de faktiskt ser till att det är lätt att lägga över det här ansvaret så att skolan ska klara av det. Men om man nu inte har, det handlar ju mycket om tid för lärare, man har många saker man ska prioritera. Man måste ges tid i det här arbetet, man måste ges kompetens i att klara av det. Och resurser, ja. Vad tycker du att man skulle kunna göra för att bearbeta det? Jag tycker att det är så här att vi har ju bevisen för att det funkar att jobba på det här sättet. Vi har alltså 6 dagar under våra läger på oss att göra skillnad för 34 ungdomar som aldrig har träffats förut. Mm. Jag tycker man sätter fokus på fel saker, eller man rättare sagt. Utan direktiven kommer från de styrande, det är alltså politiker och andra ombud, att vi ska satsa på matematikundervisning. Vi ska satsa på ämnesundervisning. När det handlar i grund och botten att starta med att sätta en trygghet. Va? Vi blir en grupp. Exakt så som man jobbar i ett företag, ett idrottslag eller på de här lägerna. Det är det som gör att på 6 dagar lyckas vi få 35 personer. Att få 34 nya kompisar runt om i Sverige. Och det funkar. Och det här är ju alltså ett tvärsnitt från hela Sverige. Men börjar man med ämnesundervisning, det första man gör, och sätter igång den här hetsen i betyg och sådana saker, ja då blir kontentan den här. Men börjar man tvärtom med att bygga att vi har en trygghet och att jaget växer via laget och gruppen, då får man den här situationen. Alltså. Och det här är ingen skillnad mot då. Det enda är att hetsen har blivit så påtaglig i klassrummet så att idag är det till och med så att de som stör får vara kvar och de som vill ha lugn och ro får gå ut. Mm.
Och det vet vi, för att vi har ju också varit ute mycket i skolor som Lars och Friends, men även som föräldrar tidigare så lade vi märke till det här. För vi var där via skolråd och aktiverade oss och fick ta del av hur det såg ut. Mm. Hur tror du, Lars, att man ska få till en stor förändring i att kanske förändra att man börjar tänka att man ska jobba i en grupp? Ja, nej, men jag håller med Arne där om att senaste åren så har det varit väldigt mycket fokus kring, i politiken, skolpolitiken, kring resultat. Betyg, och jag tror att det här måste också politiker börja faktiskt prata om, att det här är viktigt med trygghet. Mm. Ibland kan man ju tro att det där inte är en så viktig fråga längre. Det kommer en ny skollag. I den skollagen är det supertydligt att de här frågorna måste man jobba med. Så en större prioritering på det sättet. Och sen att skolorna verkligen liksom då, det handlar mycket om rektorn, att man jobbar tillsammans, att alla på skolan har en samsyn i det här, att man förstår att man ska agera när man ser saker och ting hända. Jag kan förstå om den här ansvarighetsfrågan bollas hit och dit. Och just också det här med sociala medier, det stod ju också här. Mm. Var tredje ung blir utsatt av kränkningar på nätet. Ja. I skolorna där, har de ett ansvar? Och i så fall vilket? Det finns ett väldigt tydligt ansvar idag. Ja. Man ska jobba både akut och förebyggande när det gäller kränkningar. Och i det ligger också att man ska jobba med nätkränkningar. Mm. Däremot så kan det vara ett problem att det här faktiskt flyter in i också i privatlivet, och där rekommenderar vi på Friends att jobba tillsammans med föräldrarna. Mm. Bjud in föräldrarna till skolan, börja prata om det här. Det är en möjlighet, menar jag. Ibland så kan det vara svårt att få föräldrar att vara aktiva i det här arbetet, men vi föräldrar vill ha hjälp och stöd i det här med nätet. Mm. Så det ser det som en möjlighet, diskutera var de här gränserna går och ha någon sorts gemensam agenda i hur man ska agera och se på frågan om nätet och vad som sker där. Mm. Har det flyttats mycket från skolan? Har det flyttats mycket till nätet, mobbningen? Det sker ju hela tiden på nätet, och det är väl det som är skillnaden av den som är utsatt för mobbning idag, att det blir ännu mycket värre. Den skam och skuld man känner som barn blir så mycket större om man ser att det där, och rädslan för att det kommer ut på nätet. Ja, ni kommer att vara kvar, och vi har bett er tittare där hemma att skicka in frågor till oss på nyhetsmorgon@tv4.se. Frågor om mobbning och självmord kan ni få ställa till Arne och Lars som är med oss. Ni är kvar, och så ska vi återkomma om en stund och svara på så många frågor vi kan. Tusen tack så länge, så ses vi. Tack.